Okay, shift the Goku oops the link. To cast a say at him. Okay, so shift the breath loss. But yeah, crowd scallion Siska Dagger. Scallion Siska Dagger Straffer. Så jag tror det är länk för spark. Ja. Ja. Domma är känns Hollywood kasta. Som att streama show. Ja, domma är ja. Han är stum med oss. Dum med oss. Hej. Hej kuk. Boy, jag skriver hej kuk. Hej kuk, boy. Tid, boy, han hackar. Tack på. Vi bara tvattla på. Ta sin du. Nej, search på match. Jag ska ha queer stretch i lino. Jag ska ha törst utskiftar. Tog till själv med Josta. Jo. Skulle queer. Nice. Fy rikar så jag searchar för en match. Det är hela präkar som jag väljer. Bye boy. Alltså det är rikar så jag flitar något. Jag kanske. Jag är flitig nu. Det är höjra där så. Så chill. Men jag får lycka ut här spelen nu när jag är efter. Dumma ens. Dumma ens. Det är kul.